Vad menas med klimatkompensation? För att kompensera för de utsläpp som inte kan undvikas och minska koncentrationen av växthusgaser i atmosfären kan man klimatkompensera. Det betyder att man investerar i projekt som är bra för klimatet helt enkelt. Det kan till exempel handla om att bygga fler vindkraftverk, att skydda skog från att huggas ner eller plantera träd. Det finns tydliga regler för vad som räknas som klimatkompensation och nyttan utvärderas noga, precis som med alla viktiga investeringar. Det har visat sig att företag som klimatkompenserar också i högre grad minskar sina utsläpp. Det här var det fjärde kapitlet. I nästa kapitel får du lära dig varför jorden behöver biologisk mångfald.